Tjena, Jonathan här ifrån Autorud. Den här flaskan kanske du har sett på vår hemsida eller rent utav har själv hemma i garaget. När man ska köpa en sprayflaska så är det lite saker att tänka på. Kanske är självklart i vissa ögon, men för andra inte. I den här videon tänkte vi ska kika lite på den här. Dr. Dirt 360 Pro heter den. Det är en grym sprayflaska som döljer lite små finesser och är riktigt bra kvalitet. Den här flaskan är tillverkad helt och hållet i plast, men utav en lite kraftigare typ, som gör att den får både längre hållbarhet och en bättre kvalitet. Kollar man på sidan här ute i behållaren så har man en mätsticka, så man kan se hur mycket man har kvar, allt från 0 till 0,8 liter. Kollar man på behållaren i sig så är den helt kemikaliebeständig, så det medför att alla olika typer av rengöringsmedel som du har hemma för bilen normalt sett kan använda just den här behållaren. Ett litet tips från oss är att antingen kan du beställa bara en flaska eller flera flaskor i ett större paket. Då har du en flaska till vardera tvättsteg, så det blir enkelt och smidigt att hålla ordning på allting. Det är lite unika med den här sprayflaskan, det måste ändå vara dess lite koniska form. När vi skriver av spraymunstycket här så ser vi att vi har en mjuk slang med en tyngd i botten. Det medför att oavsett vilken vinkel man har behållaren i så kommer det alltid att komma upp med den genom då sugmunstycket som sitter här nere i botten. Om vi kikar på själva spraymunstycket i sig då, så har vi en dubbelverkande effekt på den, vilket innebär att både när du sprayar in och ut så kommer det komma ut medel ur spraymunstycket då. Dessutom så har vi så att vi kan justera om vi vill ha en rak stråle, alternativt om vi vill ha en mer dimmolnstråle så att du får en bättre spridning. Det kan vara lämpligt med olika typer av medel. Ett litet tips även här kan vara att efter att man har använt själva sprayflaskan så kan det vara bra att stoppa ner sugmunstycket i en behållare med vatten och bara spraya rent det så att man får ut alla medelrester som ligger kvar i gummislangen helt enkelt. Vi på Autorud rekommenderar verkligen sprayflaskan just för att den har sin grymma kvalitet och de här små finesserna. Ännu en sak om för er som redan har köpt sak från oss här på Autorud. Samma behållare som det är till den här flaskan är exakt samma som du har din foamlens hemma. Så du bara kan skifta behållare mellan olika munstycken. Enkelt och smidigt.